Tjena sammans, välkommen tillbaka till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Och i dagens video så blir det nämligen en Jag driver, det blir en sockerbit challenge. Det är nämligen så här att jag spelade in den här videon förra helgen. Men eftersom att jag har gått tillbaka nu till mina fasta dagar, vilket är torsdagar klockan 6 typ och söndagar 7:15 kommer det komma ut videos framöver. Så då har jag sparat den här videon så den ska komma ut nu på söndag, vilket är när ni ser den här. Jag spelar in det här just nu när det är lördag, så dagen innan. För att tro eller ej, men det har fan snöat idag. Det har snöat. Så jag valde ta ut drönaren, köra lite montage. Men ni kommer få se lite montage från lite alla möjliga årstider. Eller vad säger man, höst, vår och sommar typ. Ni kommer få footage från allt möjligt. Men jag ska bara berätta lite fort vad sockerbit challenge är. Alltså jag är ju segas liksom, jag har inte ens gjort det här. Och jag har hållit på med YouTube kanske 3-4 år. Men det är i alla fall en challenge där man ställer upp olika mängder av sockerbitar. Alltså sådana här sockerbitshinder eller sockerbits... Vad säger man? Det är inte bara sockerbitar, de här som man sätter bommar i liksom. Så ska man hoppa över dem, och den som bara det smalaste av de här sockerbitarna, eller liksom när det är en kvar, den vinner liksom om man lyckas hoppa den. Så det är det vi ska göra i dagens video. Jag mot min lilla syster i en sockerbit challenge. Jag hoppas att ni är fett taggade. Jag är fett taggad i alla fall. Så hoppas jag att ni diggar den här videon. Så, om den här videon får 500 likes så blir det en till challenge med min lilla syster. Så till, lämna 40 likes, så kör vi igång. Så börjar vi med lite drönarmontage. Tja! Där, när jag har förklarat alla regler och så inne i mitt rum, för jag tänkte att det var lättare att ta det där inne. Så nu har Lisen kommit här och rider på George. Ska du berätta vem George är? En pony som är maxad B och en 9-år. Ja, det var en jättebra förklaring, men vi ska i alla fall ta och hoppa nu. Det var 5 sockerbitar och så, ja, om vi kommer så långt så blir det en i mitten. Så det gäller att tänka smart. Så jag tänker att vi börjar nu på de här 5. Det borde ju inte vara några problem. Det är typ lika långt som ett vanligt hinder. Så vi hoppar det, så får vi se hur det går.
Nu ska vi ta bort en sockerbit där så det blir smalare. Var det 4 och nu ska vi ta bort den så det blir 3. Som hon dör i kanalen. Nej. Hon snabbt. För jag är en egen. Och då behöver inte jag ta över någon. För jag har min egna. Vad heter din kanal då? Lisen Håkansson. Lisen Håkansson. Ska bli 2. Nu ska bli en här, nu och då. Vad tror du om det då? Han har förstått att han ska på medret.